Det är många faktorer som påverkar hur livet och vardagen i ditt nya hem blir. Därför är det bra att fundera på vad som är viktigt för just dig och vilka dina möjligheter är. Vill du bo ensam eller tillsammans med kompisar? Det är dyrare att bo ensam, men om du bor med andra har du oftare sällskap. Det är bra att komma överens om gemensamma regler för hur ni vill att ert hem ska vara. Har du räknat ihop dina inkomster, till exempel stöd från FPA, eventuell lön och dina utgifter såsom hyra, mat, räkningar och fritidsaktiviteter? Var du bor påverkar hur hög hyra du har och var du tillbringar din fritid. Har du vänner, studier, jobb, familj eller hobbyer som det kunde vara bra att bo nära? Och dessutom är det ju viktigt att ha det roligt. Att ha ett hem där du trivs och mår bra.